Då är vi kvar faktiskt här på fastighetsköpet och felansvar. Och nu ska vi prata om en kategori fel som jag har benämnt som andra fel. Vi pratade ju mycket nyss om fysiska fel. Nu tittar vi väldigt översiktligt på lite andra fel. Och då kan ni ju också förstå att det behöver ni inte kunna lika mycket detaljer kring det. Men ni ska känna till de här begreppen lite grann i alla fall. Och då har vi något som heter rättsliga fel. Och det framgår av 4.16 jordabalk. Och det är till exempel om fastigheten är belånad till ett högre värde än vad som framgår av köpekontraktet. Kom ihåg att när jag pratade köpehandlingarna så pratade jag om bland annat om någonting som hette likvidavräkning som man kunde avtala om som innebar att om jag köper fastigheten av dig och du har ett lån på fastigheten, det vill säga fastigheten är belånad, då kan jag överta lånet och betala lite mindre köpeskilling till dig. Om köpeskillingen från början var 1 miljon, men fastigheten är belånad till 500 000, så kan jag köpa fastigheten av dig för 500 000 plus att jag övertar lånet. Men om det var liksom det som vi hade avtalat, att det var belånat till 500 000, men så visade det sig att det var belånat till 1 miljon, då har vi ett rättsligt fel. Och då kan jag kräva följande enligt 4.16. Jag kan hålla inne betalning. Det vill säga att jag betalar inte fullt ut om jag liksom fortfarande inte har betalat allting. Då håller jag inne betalning motsvarande det som jag kan förlora. Det vill säga att om vi tar det exemplet att jag köper fastigheten av dig för köpeskillingen är 1 miljon. Men vi avtalar om att jag bara ska betala 500 000 för att fastigheten är belånad till 1 miljon, eller till 500 000. Ja. Men så visar det sig att den är faktiskt belånad till 1 miljon. Ja, då ska inte jag betala någonting. Om jag övertar hela miljonskulden så betalar jag ju ingenting för fastigheten. Eftersom vi då, om jag övertar skulden så, och köpeskillingen var 1 miljon och den är belånad till 1 miljon, så betalar jag ingenting. Har jag då liksom inte betalt den så håller jag inne och vägrar betala. Om det här inte går att göra av någon anledning inom 1 månad, det vill säga att jag inte kan få tillbaka de här pengarna som jag förlorat på något sätt på det här inom 1 månad, så får jag häva köpet. Då återgår alla prestationer, du får tillbaka, eller jag får tillbaka eventuella pengar jag har betalat och du får tillbaka ägandet av fastigheten. Jag kan också kräva skadestånd, alltså ersättning för skada, om det är så att jag har lidit någon form av skada på grund av det här. Har jag inte skadats på något sätt så kan jag inte kräva skadestånd. Det är ju den definition vi har utav skadestånd. Först måste vi lida skada och sen kan vi kräva skadestånd. Och skada i det här fallet kan vara ekonomisk skada. Till exempel att jag har sålt min andra fastighet som jag bodde på innan. Och nu måste jag köpa tillbaka den till ett högre pris. Jag förlorar lite pengar där. Ja, då kan jag kräva mellanskillnaden där ett skadestånd av dig, eventuellt. Nu sitter jag och pekar ut elever här som the bad guys. Vi borde göra tvärtom. Det är jag som har låst på något sätt. Men, nu blev det som det blev. Rådighetsfel, det är ett annat sådant här fel enligt jordabalkens 4 kapitel. Nu är vi i 18 paragrafen. Och det är så att om det finns ett myndighetsbeslut på någonting kopplat till den här fastigheten som begränsar köparens, alltså ägarens då, rättigheter att på något sätt använda fastigheten. Och detta inte framgår av köpet innan köpekontraktet undertecknas. Ja, då är det ett rådighetsfel. Det kan till exempel handla om att jag köper en fastighet, men det finns ett myndighetsbeslut på att man får inte beträda den här marken för att den är så giftig till exempel. Och jag inte vet om det när vi skriver under köpekontraktet. Då är det ett rådighetsfel. Och då kan jag kräva samma felbestämmelse som vi har i 4.12. I 4.18 så har vi då en hänvisning till 4.12 där vi har avdrag på köpeskillingen, hävning om det är ett väsentligt fel. Ja, det är det ju om jag inte ens får beträda fastigheten. Jag får inte gå dit på grund av att det är så giftigt. Ja, det är klart att det är av väsentlig betydelse. Då får jag häva köpet. Och jag kan också ha rätt till skadestånd på samma sätt som jag pratade om alldeles nyss här. Och sen har vi slutligen en sak jag ska säga här om andra rättigheter som belastar fastigheten. Och då är vi lite mer generella sådär. Vad kan det vara för typer av rättigheter? Ja, till exempel ett så kallat servitut. Det är ett begrepp man ska känna till. Ett servitut. De här rättigheterna som belastar en fastighet som gör att
köparen, alltså den nya ägaren, på något sätt lider skada av det här, eller liksom har, inte får ut det av fastigheten som man har avtalat. Det kan man kräva någon form av ersättning här för enligt 417 och 420 och kanske 412 också. Vi får se om det kommer inte ihåg om man hänvisar till 412. Där. Ett servitut i alla fall. Det innebär att en fastighet som vi kallar härskande har en rätt att nyttja någonting som finns på den tjänande fastigheten. Om jag köper en fastighet och så visar det sig att grannen får använda någonting på min fastighet, till exempel en brunn. Alltså grannen får ta vatten ur brunnen som finns på min fastighet. Om det här visar sig först efter köpet, det vill säga köparen har inte upplyst mig om att grannen har möjlighet att ta vatten ur brunnen, ja, då kan det vara ett fel enligt 417, på grund av att det är en så kallad annan rättighet som belastar fastigheten. Det här är väldigt vanligt egentligen, att det finns så här servitut. Det kan vara till exempel en brunn, det kan också vara något som vi kallar vägservitut, att det går en väg genom min fastighet. Det här är ju absolut inte ovanligt när det rör sig om landsbygden. Och på den här vägen så får någon köra sina traktorer och sina bilar etc. för att komma till sin fastighet som kan ligga på andra sidan den här fastigheten kanske. Då är det ett vägservitut. Och om jag då köper en fastighet och inte vet om att det här servitutet finns, ja, då kan jag i vissa fall göra gällande 417 och kräva då lite. 420 handlar om att vi tar de här. 417 först. Besväras fastigheten av annan rättighet än vad som avses i 16 paragrafen utan att köparen vid köpet ägde eller borde ha ägt kännedom därom, så äger 12 paragrafen motsvarande tillämpning här. Det vill säga att 12 paragrafen, ni kommer ihåg, avdrag på köp och skilling, hävning och skadestånd. Så det fanns en hänvisning till 12 här också. Då kan vi kräva det om till exempel då ett sådant här servitut är fallet. Varför jag hänvisar till 420 här också, det är för att 420 så står det att säljaren ska till köparen överlämna tillhörliga kartor och andra handlingar angående fastigheten, vilka är av betydelse för köparen som ägaren av denna. Om handlingarna angår även annan egendom ska denna blandas. Bland. Ja, man ska alltså visa, om det finns ett servitut så finns det ofta en karta som visar servitutet och vem som får använda just vilken fastighet som är härskande, alltså vilken fastighet som har rätt att använda någonting på tjänande fastigheten. Det kan ju också vara ett avtal om sånt här servitut. Och finns det så måste man alltså visa det. Och varför det då är viktigt 420? Ja, det är ju för att under 417 så var det så att om man inte visste om och inte heller borde veta om. Det vill säga om säljaren har visat den här kartan för mig. Ja, då borde jag ju ha fattat att det här är ett servitut. Och då kan jag inte hävda 417. Men om säljaren har undvikit att visa kartan med servitutet och till exempel avtalet som reglerar servitutet, då kan jag inte ha anses kanske bort äga kännedom därom. Alltså jag borde inte ha vetat om det här servitutet och då kan jag hävda 417 och då kräva påföljder enligt 412. Det här är liksom mycket bollande fram och tillbaks och inte superlätt. Men man ska ha hört de här sakerna. Man ska ha hört liksom rättsligt fel, rådighetsfel och även då den här mer generella andra rättigheter som belastar fastigheten. Och begreppet servitut ska man känna till. Servitut som alltså innebär att en fastighet härskande får utnyttja eller nyttja, som man skrivit här, del av tjänande fastighet. Till exempel en brunn eller vägen. Det här är andra typer av fel som man också kan kräva lite då påföljd för. Bra jobbat!